Ny dag, ny vlogg. Och nu håller jag på och kör min diskmaskin. Och jag håller också på att redigera en vlogg. För att jag har insett att det kommer bli massa vloggar nu. För att jag har ingen möjlighet att filma i mitt kontor än så länge. För det ekar så mycket. Och jag klarar inte av att kolla på videos när det ekar. Nu kommer det eka lite i mina vloggar också. Men jag tycker det är mer tolererbart. Tolererbart i vloggar att det ekar lite. Så att det är därför det kommer bli massa vloggar nu. Och jag älskar att kolla på flyttvloggar, jag älskar att kolla på inredningsvloggar, I love it. Så därför tänkte jag att jag skulle visa er lite grejer som jag köpte igår på H&M Home. Jag köpte en sån här, den är bara i klarglas. Och jag hade tänkt köpa en annan först, jag tänkte köpa en mörkgrå. Men den var så himla stor. Så jag gillade att den här inte var jättestor. Jag ska hälla över min handtvål i den. Och den här handtvålen, hör ni, inte sponsrad, men den luktar så sjukt gott. Det är hallon och mango, eller hallon och persika kanske. Natural raspberry heter den bara, men det är någonting mer i den också, men det luktar jättegott. Så nu ska jag försöka ha i det här i utan att spilla över hela mitt köksgolv. Kanske ska försöka ta det lite lugnt också. Så. Innan drömde jag faktiskt en jättekonstig dröm, för jag drömde att jag hade lovat min morbror att jag skulle åka och vara med en av mina kusiner på dagis en timme varje dag. Och min kusin är 14, som jag drömde om. Det var så weird. Men jag tror att det handlar om att när Mimmi var liten så var jag jättemycket på hennes. Jag följde ofta med och hämtade henne på dagis. Sådär, perfekt. Sen köpte jag också två nya handdukar. Så ser ut så här. Jag har bestämt mig att jag ska ha grått i badrummet. Så jag köpte, det här är inte en sån vanlig storlek på handduk, den är så ganska stor. Jag ska visa er, ni kommer förstå varför. För jag har inga hängare, utan jag har, hade den här inga pisar? Nej, okej. All right, sen köpte jag också bara en sak till, det är inte jättemycket grejer. Jag köpte en tandborstmugg. Den här är i grå, fake marmor. Bara så att det ska se ut så att det är marmor. Så nu tänkte jag att vi skulle gå in i badrummet och sätta in det här. Och förhoppningsvis blir fint. Välkommen för första gången in i toan! Här inne kommer ni kanske inte få hänga jättemycket. Men det är ju inte så konstigt. Den här ska dock inte stå här inne. För som ni ser så är det här bara en toa. Den där ska stå inne i mitt badrum. Och idag så har jag de här handdukarna. Fina? Nej. Matchar absolut inte här inne. Så jag ska hänga upp en så får ni se före och efter. Före. Efter. Kolla vad fint det blev. Och så här blev det. Jag hoppas verkligen att den kan stå här. För att det är lite så här. Men man får vara lite försiktig. Så om ni ser den här vloggen när ni ska komma hem till mig, be careful. Det är i duschen jag vill göra om lite grann. För badrummet gillar jag. Men, eller toan. Ser man toa och badrum? Toan gillar jag. Men där duschen är vill jag göra om. Jag vill sätta in en duschvägg och byta handfat och spegel. För jag har ett en badrumsspegel där. Jag kommer visa er den någon annan gång. Nu ska jag sätta mig och redigera klart. Jag ska plocka undan lite pappret och skräpet från H&M-grejerna. Hörrni, nomineringarna i Guldtuben släpptes precis. Och jag är nominerad i årets style. Alltså jag är typ skakig på rösten. Alltså jag är så jävla glad. Tack så jättemycket. Det betyder så jävla mycket för mig att vara nominerad. Och var nominerad med dem jag är nominerade med. Stort grattis till er och stort grattis till alla som är nominerade. Och alltså det är så jävla sjuk känsla, för jag har varit så nervös över det här. Jag är så jävla glad, det betyder så sjukt mycket för mig. Så jag vill bara säga ett stort tack till alla som har valt att nominera. Vill ni gå in och rösta för mig så har ni självklart också göra det. Jag skulle, också jag sa det inom Periscope, skulle jag vinna årets style, skulle jag bokstavligen lägga mig på scenen och grina, för jag, alltså det, ja. Oavsett så vill jag säga tack som fan till alla som har nominerat mig och grattis till alla som har blivit nominerade i Guldtuben. Alla ni är stjärnor. Blev ni inte nominerade så är ni också en stjärna. Alla vi som är på YouTube gör YouTube tillsammans, så att utan er, oavsett om ni har en prenumerant eller 300 000 så är ni lika värda, för det är vi tillsammans som gör YouTube till det YouTube är idag.
Så stort tack till alla YouTubers. Ett stort grattis till alla som har blivit nominerade. Och det största tacket till er som har nominerat mig. Tack så jättemycket. Så jävla sjukt. Tack. Nu sitter jag alltså och sorterar kläder. Även om det här är helt brutalt, så ger det mig ändå tillfredsställelse i själen. Jag är fullt medveten om att it's a mess och det här kommer ta mig så sjukt lång tid, men det är ändå, för mig så är det tillfredsställande att få sitta och vika ihop alla kläder och vika in dem i garderoben så som jag vill ha det. Efter att jag har jobbat i klädbutik så har jag blivit väldigt, väldigt, men precis med hur jag vill ha mina kläder. Jag vill att de ska vikas precis som det är i butik. Jag vill att man ska öppna garderoben och att det ska ligga fleek, bomb, on fleek. You get my point. För att imorgon kommer min mamma hit. Jag vet inte om jag sa det tidigare idag, men min mamma kommer hit imorgon. Så att jag kommer umgås med henne de kommande dagarna. Och vilket kommer leda till att jag inte riktigt kommer att hitta vika kläder. Eller tid, men jag kommer inte vilja sitta och vika kläder. Utan jag kommer vilja umgås med mamma. Så det kommer kanske bli lite mer, jag kommer vlogga. Det kommer kanske bli lite kortare vloggar och lite annorlunda vloggar. Som att jag kommer hänga med mamma. Men jag kommer ändå vlogga. För att jag tycker att det är roligt. Och just för att det kommer vara lite tomt på kanalen framöver som jag sa igår. Men ja, nu ska jag i alla fall sätta mig och vika kläder. Nu hörni, håller jag på att laga middag. Klockan är 25 över 10. Så någon sen middag. Men jag har varit helt inne i att packa upp. Jag har packat upp i princip alla lådor. Vilket gör att jag känner mig så jävla duktig just nu. Så jag kände att jag var bara mode. Jag vill bara få klart allting. För eftersom att mamma kommer imorgon så vill jag ha så mycket som möjligt gjort. Nu har jag bara kläderna kvar. Så jag tänker att jag ska äta middag, kolla på ett eller två och sitta på Ex on the Beach. Och bara, ja, chilla en stund. Och sen bara köra en power hour och bara köra alla kläder. För att jag vill bara få klart det. Jag vill bara att allt ska bli klart. Jag vill att allt ska kännas bra när mamma är här. Och även om mycket saknas, det kommer ta skitlång tid för mig att få klara lägenheten. För att lägenheten är ganska stor och jag har i princip inga möbler. Men det kommer ta tid. Jag måste åka hem till Umeå också och hämta resten av mina grejer som jag har där. Jag måste hämta mina köksgrejer. Jag måste hämta kläder och sånt jag har där. Lite hyllor och så. Alltså det kommer ta tid att få i ordning lägenheten. Men för nu, jag är en sån människa, jag vill verkligen ha klart det på en gång. Och jag vet att det kommer ta tid för att jag är perfektionist och har sjukt mycket idéer och planer. Men ja, whatever. Jag tänkte i alla fall att jag skulle dra igång en periscope nu. Och bara få lite sällskap när jag ska laga mat. Så. Nu är klockan 20:01. Och jag är inte ens klar med mina kläder. Men jag är på god väg. Så här ser det ut i min garderob nu. Eller ja, en av garderoberna. Jag har kläder kvar som ska vikas in. Men det är kläder jag måste prova innan, vissa grejer ska slänga bort. Vissa grejer ska inte ha. Men alla t-shirtar och linnen tror jag är invikta. Och jag måste ha, jag har galgar heller. Så jag måste ta en massa galgar från Umeå. För att kunna hänga upp skjortor och sånt som ska hänga på galgar. Men ja, bevisligen så tar det ju jävligt mycket längre tid att vara så pass noga med vikningen som jag. Några av er kommer tycka på really bitch, really. Men tro mig, efter att ha jobbat i butik så har jag blivit väldigt, ja, väldigt petig med det. Easy, tell me well. Men jag älskar att ha sig i min garderob. Och jag älskar att öppna garderoben när det ser ut så här. Jag blir jättenöjd. Och sen jag var 19 så har i princip, eller sen jag var 18 så har min garderob i princip sett ut sådär. Jag kan vara relativt stökig när det kommer till andra delar av livet. Men just min garderob vill jag ska se ut sådär. Nu är jag i alla fall svintrött, så nu ska jag gå och lägga mig och imorgon kommer mamma hit. Yay! Jag är så jävla taggad på att visa mamma, för att ingen har ju sett hur jag bor. Bara, jag håller på bilder såklart, men bara Jakob och Vanessa. Annars har ingen varit här. Det skulle bli jättekul att visa för mamma när hon kommer hit. Så att, tack för att ni har tittat på den här vloggen. Jag hoppas att ni har gillat den. And that's it. Until I make another, or no, until jag vet inte riktigt, du kommer bli med vloggen nu när mamma är här i för sig. Men ja, så vi säger until I make another video. You guys take care. Peace out.